Naturens prakt enliga heder med oss äger. Vår ö är gudarsolens läger och Ceres övar här en älskad drottnings makt. Vi skådar här dess tron, dess nåd har hela jorden. Av Skandiens brist och klagan att dela frukt och skörd och själva klipporna ut i den kalla jorden. Men innan kort och än idag kanske hon till Sicilien återvänder. Tillrätt fest, gudinna nådigt se det offer vi åt henne ge. Berätta vad det stötters händer. Thank you.
Furia, devora sig att fråga
hat ihm Friede tender op, in die Nerv, in die Flucht geseelt, in die Scherling dann hopp. Sombrine Blut hat ewig Ploga. Thank you.
was ich mag bei Gott. Sionel, so verschämt an all mein Schönig war. Aus Bäumen, ja, mit Welles vor dem Haar. Thank you.
Elfin skal trenga til mitt skatt. Vi trøyer jagt og her, og vet han borte godt, at låta dypets barn en evig stillhet smaka.
Herr, ja vet en ofret di gatis visat har. Du entes mistning gråter, men vet, om Proserpin du till mig överlåter, skall kärlek hämnad bli på ett dubbelt sätt. Du mig en mata ge, du får din älskling åter. Min älskling åter få, ack, vilket ljuvligt hopp ut i mitt hjärta väckes om. Men varför kärleks skull så nedrigt medeltagas? Har Proserpin förskämt så grymt av mig bedragas? Men jag min älskling åter få, ack, bör jag väl mot egen sällhet strida? Ut och fritt mitt bestånd röna må. Låp ut och gå i denna lundens skyld att Proserpin förbida. Thank you.
Thank you.
in der Leder, die den Truget mit Yeah.
Thank you.
Thank you.
Ceres är förtvivlad. Hennes älskade Proserpin är borta och hon ber Jofur, eller Jupiter, att han ska komma till hennes undsättning. Vi befinner oss alltså på ett fullsatt konferensen och har en ny uppsättning av Josef Martin Kraus opera Proserpin. En opera som uppfördes här i juni 1781. Ceres sjungs här av Susanna Stern som vi alldeles strax kommer få höra berätta lite mer om sin roll i det här dramat. Den ljuva Proserpin sjungs av brittiska sopranen Madeleine Alsop och Viktor Sundqvist gör den förälskade Atis. Även dem kommer vi få höra intervjuas här om en liten stund. Och i övriga roller så har vi bland andra lyssnat till Sanna Gibbs och Anton Eriksson. Det är konferensens Opera and Music Festival Orchestra som spelar. Och de här dagarna är det så varmt här inne i salen att en av violinisterna nyss berättade för mig att lacken på fiolerna smälter. Olof Boman är det som dirigerar från Hammarklaveret här ikväll. Han är dessutom konstnärlig ledare för hela den festival som just nu pågår här på konferensen. Uppsättningen av Proserpin är inne i sitt slutskede och innan det blir dags för akt 2 så ska vi höra några av sångarnas tankar kring sina rollfigurer och kring musiken. Jag träffade dem ute i sensommarvärmen innan sista föreställningen och pratade allra först med Susanna Stern som sjunger alltså Proserpins mor och växtlighetens gudinna. Vad är det egentligen som driver Ceres? Alltså det är väldigt starka känslor. Mm. Det är liksom så stark kärlek som man känner för sin dotter, lika stor sorg och ilska blir det när hon blir bortrövad. Det är väldigt liksom, man kan se liksom att det blixtrar. Mm. Så det är väldigt stor känslopalett i henne. Just det. Lyckas Kraus fånga det i sin musik? Jag tycker det är helt magiskt parti Ceres. Det är bland det bästa jag har sjungit. Då har jag sjungit många Mozart-roller, men det är lite som en grevinnan i Figaros bröllop med extra koloratur. Så man får liksom hela, som sångerska, man får liksom verkligen hela spektrat som man kan måla med sin röst. Det är så härligt. Fantastiska arier. Och det, för mig är det helt otroligt att en sån här opera inte spelas. Mm. Så jag hoppas det här blir en renässans för hans fantastiska opera. Att göra den här typen av opera på konferensen, hur är det? Det har varit helt magiskt. Jag har ju aldrig varit på konferensen, jag har sjungit på Drottningholm innan. Mm. Men vilken teater och vilken familjekänsla det är här. Det har varit, man är så välkommen och det är så trevlig stämning. Och att få sjunga på den här lilla pärlan till scen där man faktiskt kan göra minsta nyanser. Man kan sjunga så svagt man vill. Mm. Och allting hörs. Mm. Det är fantastisk akustik, nästan för bra ibland. Så det är en extrem lyx. Mm. Den uruppfördes här, eller hur? Ja, så att den uruppfördes en gång utav Kraus här på den här scenen för så många år sedan. Så det är väldigt häftigt och nu gör vi den igen på samma scen. Och det blev ju en succé. Kungen blev så förtjust i det och så Kraus blev hans, vad säger man, hovmusiker och skickades ut i världen för att skriva musik. Men man gjorde den ändå bara en gång, det är väldigt intressant. Och så skulle jag så gärna vilja kunna sitta i publiken och höra där och höra också, hur lät det? Låter det som det gör idag? Hur lät sångarna? Det där tycker jag är så intressant. Har du någon teori om hur soundet kan ha varit? Jag tror inte det är som idag. Om man hör bara sångare tillbaka liksom 70 år så är det ett lite annan timbre, det är ett lite snabbare vibrat och jag tror kanske inte att man sjöng lika starkt, att orkesterna spelade lika starkt. Nej. Men det där är ju liksom, det vet vi ju inte riktigt hur det var ända tillbaka på 1700-talet. Men Gustav den III då som satt där och lyssnade på det här, han verkar ha gjort så otroligt mycket för operakonstens utveckling. Mm. Om man tänker Gustav den III som ny kulturminister, vad skulle han uträtta? Det skulle vara väldigt bra om någon kulturminister också och politiker förstod konsten och kulturens värde. Och att det inte är någonting som man bara gör som kaffe till kakan, eller kaka till kaffet säger man väl kanske, utan att det här är något livsnödvändigt. Mm. När vi möter våra publiker nu efter pandemin så man känner hela energin i salen och hur viktigt det är att få glömma sin vardag för en stund, tänka på något annat, bli uppfylld av vackra saker, om det så är konst eller opera eller dans. Ja, det är en sån viktig del för våra själar, säger jag. Så det tror jag Gustav den III hade förstått. Ja, Gustav den III som kulturminister hade nog kunnat uträtta ett och annat för de sköna konsterna, men ur ett rent demokratiskt perspektiv hade effekterna eventuellt blivit mindre gynnsamma.
Vi hörde här Susanna Stern, alltså, kvällens Ceres. Hennes dotter Proserpin heter egentligen Madeleine Alsop, och Madeleine berättar här om sina tankar kring vad som utmärker hennes rollfigur. Hon är väldigt snäll och väldigt pure, ja, skulle jag säga. Mm. Väldigt innocent. Mm. Men hon har så mycket kärlek för alla liksom folk och hennes sommarskog och hennes nymfer. Så hon vill bara ge och ge till alla. Men sen har hon en liten inre känsla att hon vill ha något. Hon vill ha något mer. Hon vet inte riktigt vad det är för någonting. Men hon är inte riktigt satisfied med bara hennes jobb här på jorden. Det känns som att hon blir ganska illa behandlad bitvis, va? Någon kommer att röva bort henne, sen kommer hennes pappa och bestämmer att hon ska träffa mamman ett halvår. Har hon något själv att bestämma egentligen? Ja, så vi har försökt i just den här produktionen har den liksom inre känslan att hon vill ha något mer. Hon vill ha någonting annat. Och vad hon vill ha är kärlek, tycker jag. Och så Pluto kommer och säger: nu kommer du med mig, vi går ner under jorden. Först säger hon: nej, absolut inte, du kan inte liksom, I will be forced to go. Men sen är det lite, ja, okej, okay, kanske jag vill faktiskt gå och ta chansen med den här och se vad som händer. Så hon, där har hon lite... ett val. Ja. Kraus musik då, om vi skulle prata lite om den. Den görs inte alls ofta i Sverige och kanske inte heller utomlands, skulle jag tro. Nej. Ännu mer sällan. Hade du någon koll på det innan? Nej, inte alls. Så jag tror det är mer, kanske det är mer känt i Sverige. Så jag hade inte hört av Kraus alls i England. Så det var nytt för mig. Men jag tycker det är fantastiskt. Mm. Det är fantastisk musik. Hur är rollen vokalt att sjunga? Ja, det är lite Mozart-känsla. Ibland är det ganska svårt, men jag gillar det väldigt. Det är ganska liksom vänligt för rösten. Mm. Det är placerat ganska skönt i rösten. Melodin är allting väldigt... det är väldigt vackert, det är väldigt catchy. Ja, jag har alltid det i huvudet när jag vaknar. Kraus melodier sätter sig på hjärnan. Vi hörde här Madeleine Alsop berätta om sin roll Proserpin, som hon alltså sjunger i kvällens uppsättning av Josef Martin Kraus opera. Jag träffade sångarna innan sista föreställningen, och tenoren Viktor Sundqvist som sjunger Atis delade även han med sig av sina tankar kring uppsättningen och kring Kraus musik. Superkul. Det har varit en sommar som har varit väldigt intensiv och varm. Delvis i den här teatern, men det är med vemod och glädje man gör sista föreställningen. Det är märkligt. Mm. Vad är Atis för figur? Han är den enda i uppsättningen som är dödlig. Han tillhör folket, han tillhör sicilianerna. En jägare som är kär i Cyane, Proserpins nymf. Och han är en första älskare på ett sätt. Beskjuten av Amors pil, och då finner han då kärleken i Proserpin, och där finns det ju ett drama. Där blir det ganska jobbigt för honom till slut, va? Mm, det är ett riktigt samvetskval som blir så stort så han väljer att hoppa ner i en vulkan. Det är inte många som återvänder från ett sånt hopp. Nej, och det gör ju jag till slut. Fråga mig inte logistiken just där, men... Den som lyssnar är mig väldigt glad för att du kom tillbaks. Ja, lite sådär ruskad i kavajen är jag väl när jag kommer tillbaka. Men... hur relaterar man till den här typen av roll som är så långt från vår egen värld och från vad som kan kännas sanningsenligt eller verklighetsförankrat? Vi bygger upp det tillsammans, tror jag, efter den här repperioden under 4 veckor då vi pratar med varann, och vi skapar ju en egen värld där inne. En egen sanning som vi lever i. Så det är många som har bidragit till den sanningen. Och den tar tid att tro på. Men till slut så har vi nog gjort det tillsammans. Hur upplever du Kraus musik? Kände du till den sen innan? Ja, jag gjorde en Kraus-opera på
på Vadstena för 7-8 år sedan. Så jag känner till hans sätt att skriva. Nej, jag tycker det är helt fantastiskt. Annars har hon jäkla nerv och lekfullhet och jag älskar hans glöd. Och just min roll då, Atis, har väldigt dramatisk musik som jag uppskattar något otroligt mycket. Det har varit jätteroligt. Tenoren Viktor Sundqvist hörde vi här. Han sjunger jägaren Atis i kvällens föreställning av Proserpin. Ni lyssnar på Opera i P2. Vi befinner oss ute vid Ulriksdals slott och på Sveriges första rokokoteater, Konfidansen. I år är det fjärde året som Konfidansen Opera and Music Festival går av stapeln. Några sensomma veckor fyllda av musik och opera. Initiativtagare var Konfidansens vd Fredrik Forslund tillsammans med dirigenten Olof Boman. Och Olof har sedan dess varit festivalens konstnärliga ledare, men efter årets upplaga så lämnar han ifrån sig stafettpinnen. Jag träffade honom innan sista föreställningen av Proserpin och vi började med att tala lite om Kraus som Sveriges Mozart. Stämmer verkligen den analysen? Han var ju samtida med Mozart, väldigt samtida. Han föddes samma år och han dog ett år efter Mozart, men... Och han träffade ju Mozart, det är vi ganska säkra på, även om det inte finns några bevis för det. Men de bodde på samma gata i Wien under några veckor. När båda var i stan, så det är klart att de måste ha setts. Och Kraus var nog antagligen den första som också gjorde en, som dirigerade en Mozart-symfoni i Stockholm. Så han kände till hans musik och så. Det är klart att har man mött Mozarts musik så är man ju påverkad av den. Men han var ju kanske framför allt påverkad av Gluck. Mm. Och Haydn också. Haydn träffade han ju många gånger. Haydn uttalade sig ju väldigt positivt om Kraus också. Men det, jag ska inte säga att det låter som Mozart. Alltså, Kraus är ju väldigt personlig. Han har ju en väldigt visionär syn på hur opera ska skrivas. Det är väldigt, som är väldigt inspirerad av Gluck. Men jag tycker att det är ännu mer spännande än Gluck. Och när vi gjorde den i, när vi gjorde Proserpin i Potsdam, så minns att det var flera tidningar som skrev, varför har vi aldrig fått höra det här? Och någon tidning skrev också, det här är bättre än Gluck. Varför har vi inte fått höra det här, så att säga? Nu är det inget fel på Gluck. Men vad jag skulle säga med det är ju att han hade en vision om det genomkomponerade. Det är väldigt lite seccorecitativ, alltså de här recitativen med bara hammarklavier. Utan orkestern är med hela tiden och det går rakt in i arior. Ibland är det inget förspel utan... börja sjunga pang på. Det gör ju att det blir en väldigt levande föreställning. Och det hade varit väldigt spännande att se vad som hade blivit om han dels hade fått leva längre och hade skrivit mer, fler operor. Det låter nyskapande för att vara Sverige på 1780-talet. Ja, men man ska komma ihåg att han kom ju ner från Europa. Och han hade ju med sig mycket av det europeiska musiklivet och hade ju hört mycket och hade ju hört Haydn och så kom han då till Sverige där man var igång med att reformera hovkapellet och Gustav III och hans mamma Lovisa Ulrika hade ju verkligen börjat få igång ett musikliv som faktiskt höll nivå och så. Det fanns flera duktiga sångare i Stockholm vid den tiden. Annars skulle inte han ha skrivit så här pass svårt heller för sångarna. Jag tror att han tog med sig allt det där och så med liv och lust satt han igång och reformerade hovkapellet och började arbeta. Och det gjorde ju också att han inte hann skriva så mycket, såklart. Själva historien, har den någon relevans för oss? Jag skulle säga att myterna har ju alltid relevans. Annars skulle de ju som inte ha blivit vår kulturhistoria. Det gäller ju alla de stora berättelserna. Och den här myten då om Persefone som blir... bortrövad ner i underjorden till Plutos rike och då blir det höst och vinter på jorden. Att den har levt kvar och betytt någonting genom tiderna, det har väl mycket att göra med längtan efter något som har gått förlorat och att livet då tar sig andra uttryck och inte blommar, så att säga. På det sättet så kan vi ju läsa in där vi är i myterna. Olof Boman hörde vi här, dirigent och konstnärlig ledare för Konfidansen Opera and Music Festival. Jag pratade med honom innan sista föreställningen och vi pratade vidare om att han nu går in i en ny fas av sitt yrkesliv. Jag ska ju nu sluta som konstnärlig ledare här på Konfidansen Opera and Music Festival. Efter 4 underbara år. Jag har verkligen haft väldigt roligt här. Det var fantastiskt att få bygga upp det här med, tillsammans med Fredrik Forslund. Men nu ska jag också ta paus från den professionella musiken ett tag
Och vad händer då? Jag ska koncentrera mig på att göra färdigt mina teologstudier och vigas till präst i Svenska kyrkan. Jag har läst heltid faktiskt de 4 sista åren. Mm. Och sen har jag haft det här på sommaren som sommarjobb. Dirigenten Olof Boman svarar avslutningsvis på frågan om han ser några gemensamma beröringspunkter mellan de två yrkesvärldar han rör sig mellan. Det finns mycket som överlappar. Vad gäller det konsten som portar till det gudomliga, så ser jag det väldigt mycket. Att konsten som kan öppna till det bortom, så att det bryter in här och nu. Det är en stor likhet. Kvällens dirigent, Olof Boman alltså, som just gjort sin 4:e och sista sommar som konstnärlig ledare för konferensen Opera and Music Festival. Därmed så har det blivit dags att återvända till kvällens föreställning av Proserpin här på konferensen, och när akt 2 börjar så är det riktigt dålig stämning på Sicilien. Alla letar efter Proserpin och Atis är galen av förälskelse. Han är så förtvivlad att han till slut kastar sig ner i vulkanen Etnas brinnande gap. Cyane, Proserpins närmaste vän, men också den som förrått henne. Hon klandrar sig själv för Atis död. Hon älskar honom och beger sig ner till underjorden för att bönfalla Pluto om att släppa Atis fri från dödsriket. Samtidigt sörjer Ceres, Proserpins mor och växtlighetens gudinna. Hennes sorg innebär att det blir vinter på jorden. Men, hör och häpna, Cyane lyckas övertala Pluto och Atis återvänder till livet. Han har befriats från sin besatthet av Proserpin och älskar nu Cyane. De två är lyckliga och berättar för Ceres att Proserpin också funnit kärlek och lycka med Pluto i underjorden. Ceres är rasande men blidkas till slut genom ett bud från Jupiter som bestämt att det blir delad vårdnad så att säga. Proserpin ska dela sina dagar mellan Pluto och Ceres. Både gudar och människor är nu nöjda och prisar Jupiters, eller kanske Gustav den tredjes, milda och rättvisa lag. Det har blivit dags för akt 2 av Proserpin. Herr Kraus? Ich Majestät. Är att sökandet efter Proserpin ska taga plats mitt bland vårt folk. På Sicilien råder en djup förstämning. Vår ljuvliga Proserpin borta utan spår. Proserpin, vi ropar dig, säg vilken stig vi bara följa, vad rum dig dölja. Men det enda ljud här höres är ekos klagoröst som från dess röda bröst tillbaka föres. Låt andra akten begynna. Det.
Yeah.
min gudamakt en kärlek kan förstöra, som vid mitt väsen bunden är. Thank you.
Oh,
När Ceres sörjer, så klagar jorden. Thank you.
Thank you.
erwähne Plutos Rege ein. Ach, vilken Grimmheit utan Lekel! Vad niedrigt Zwick, vad ohat Nidings Brott, och Pluto detta rån begått, och hämndens blixt, ej störtat än hans rike. Brott försvarar av hjärtat Madu, och Jofurs hand till mannen skadat, Färdig var att bliva Plutos brud. Och detta brott var kärlek snart försonat. Vad stark var en moders bröst och dag. Vad stark var kan vi en moders bröst förtäna. Vad Thank you.
din själ av glädjen strålar livas. Dig idag din dotter återgivas, men för att ej i rättvishet och nåd mot Pluto eller Ceres fela, han vill att Proserpin i båda sitt förvar skall ömsom sina sämna dag. Sig mellan gudar sluta, och
Haben